nu när skräckmånaden är över har vi en hel del nya planer för Felix recenserar. Så i den här videon tänkte jag berätta lite om dem. I november kommer vi släppa två recensioner. Den 19.11 kommer en dubbelrecension av Jägarna 1 och 2 och den 26.11 kommer en till kortfilmsrecension. Söndagen efter det, den 3.12, kommer vi även släppa första intrycket på alla kortfilmer vi recenserade i september plus den här nya. De senaste åren har vi gjort en Felix recenserar julkalender i december, men i år kommer vi tyvärr inte att göra den. Anledningen är att vi inte blev helt nöjda med förra årets julkalender, så ska vi göra en till vill vi verkligen göra den så bra det bara går. Och då väntar vi hellre och fortsätter leta efter en perfekt julkalender än att bara slänga ihop något mediokert. Men december kommer ändå bli en speciell månad. Vi kommer nämligen låta er tittare rösta fram två filmer som vi kommer recensera. Och dessutom släppa en recension på julafton av Elina Bergströms film En underbar jävla jul. En film som jag verkligen inte ser fram emot att se. Vi har valt ut några av de filmer vi alltid får mest önskemål om och skapat en omröstning på vår Patreon-sida. Så vill du vara med och välja vilka filmer vi ska recensera i december så klicka på länken i beskrivningen. Efter jul och en bit in i januari kommer vi vara lite lediga, men vi kommer fortfarande släppa videor. Vi kommer göra 4 kortfilmsrecensioner i förväg som kommer att släppas 4 söndagar i sträck från och med den 7.1. Efter det kommer vi tillbaka, men inte riktigt som vanligt. Något som vi länge velat göra är att recensera tv-serier och annat som är för långt för att hinnas med i en vanlig recension. Och det kommer vi nu börja med. Vi kommer att börja med ett nytt upplägg som gör så att vi hinner med både vanliga recensioner och riktigt stora projekt som till exempel en Dingo Pictures-dokumentär som vi velat göra i flera år nu. Planen är så här. Vi kommer att släppa minst 2 recensioner i månaden, både av långfilmer och kortfilmer. Men vi kommer inte alltid släppa dem varannan söndag som tidigare, utan ibland kan det ta längre tid mellan dem. Den extra tiden vi får kommer vi att lägga på större projekt. Först en recension av tv-serien Det Okända. Det kanske låter som ett konstigt val, men det kommer att make sense senare. Och därefter en dokumentär om Dingo Pictures. Eftersom detta är så stora projekt är det svårt att veta när de kommer kunna släppas förrän de nästan är helt färdiga. Men vi kommer att uppdatera kontinuerligt på Facebook, Instagram och alla andra ställen där vi är aktiva. Och som vanligt kan man se när alla våra planerade videor kommer ut i vårt släppschema som finns länkat i beskrivningen. Det var allt jag hade att säga. Glöm inte att gå in och rösta på vilka filmer du vill se mig recensera i december, så ses vi i nästa video. Efter det kommer vi tillbaka, men inte riktigt som vanligt. Vi ska nu byta ut Felix mot en apa med två signaler. Och det kommer gå precis lika bra. Oj, det var ingen skillnad alls. Är det Felix som vanligt? Han har signalerna som vanligt. Så...